Hallå, nu innan ni ser på avsnittet så vill vi bara säga att killen med Volvo BM heter Carl. Och killen som inte har Volvo BM utan är till en stockholmare heter Stefan. Brorsan? Ja, vad är det? Jag ska på dejt. Ut härifrån! Okej, jag sticker! Hej då! Vad har jag för tröja på mig? Hoppas hon inte kommer. Den var ut och in! En snygg tjej ska komma hem till mig. Va? Nu är det bara att vänta. Hej snyggi! Får jag sätta mig? Ja, såklart får. Jag ska bara sminka mig lite. Kunde du inte ha gjort det före? Men oj, vad kaxig du var. Men, ja, jag är ju så. Vad fint. Så, hur har du det där hemma? Det är mycket killar. Vadå? Vad menar du med mycket killar? Nej, ja. Hallå? Jag har många syskon. Jaha. Vänta, är du kär i dina syskon? Men såklart jag inte är. Okej. Jag bor fortfarande hemma hos mina föräldrar. Va? Min mamma är död. Du. Så. Vad ska vi prata om? Inte finnas några bevis. Nej. Så, vi tar lilla yxan.